Yes, som ni ser i rubriken så handlar den här filmen om Jocke Boy, Joakim Lundell. Man ser Joakim Lundell så här, Joakim Lundell. Jag har tagit bort klippet där jag berättar om när Jocke Boy blåste mig. Och varför har jag gjort det? Vad kan du stå för? Jo, det kan jag. Men jag märkte att det blev jävligt mycket hatkommentarer, främst mot honom. Och jag kände så här att, alltså fine, han har blåst mig på lite pengar, skitsamma. Jag ville inte att det skulle bli världens hatstorm, jag ville bara berätta. Jag var lite bitter då, men skitsamma. Alltså en del skriver liksom så här: du vill bara ha visningar. Ja, det är klart som fan jag vill bara ha visningar. Är det någon som lägger ut någonting på YouTube för att de inte vill ha visningar? I så fall är det fel ställe att lägga ut grejer på. Så jag tänkte, jag frågade i klippet, så la jag ut min mail och frågade om andra som hade blivit utsatt för bedrägerier, vad heter det? Ja, om det är någon annan som har erfarenhet av att de har blivit blåsta av Joakim Lundell. Och det var massor av människor som mejlade mig om att de hade blivit blåsta av bla bla. Och först så tänkte jag göra en video om det här. Och så kände jag så här, fan ska jag hålla på, jag orkar inte glida en jävla... Alltså jag vill inte glida en jävla räkmacka på att jag skriver hans namn i en... vad fan heter det? Alltså att jag döper klippet. Att jag använder honom, hans jävla namn, i beskrivningen eller vad fan man säger. Det är inte så jag vill liksom att min kanal ska växa på YouTube. Utan jag tycker det är bättre att man gör roliga och snälla och glada grejer. Och så att man sprider kärlek. Och att man får goda kommentarer. Och att så att man inte håller på att smutskasta folk och skit. För det blir så jävla äckligt. För det är så jävla mycket hat ute på YouTube nu så att det är vidrigt. Så jag tänkte sätta på mig en sån här tröja istället. Hitta en skitbra tröja som passar till det här. Thanks for nothing. Till dig Jocke. Thanks for nothing. Men ja. Det räcker med den här tröjan. Vi behöver inte hålla på med massa jävla skit. Och kasta paj och sådär. Utan det var därför jag tog bort klippet. Den hade fått 150 000 visningar och flera tusen tumma upp och skit. Och liksom en del skulle säga, du vill bara tjäna pengar. Nej, jag tjänar inga jävla pengar. Man tjänar ingenting på det jävla YouTube. Ja, vissa gör det. Som han till exempel. Han tjänar väl pengar. Ja, men det är ju med samarbeten och sen skit. Med reklam så tjänar man liksom inte så mycket. Man tjänar någon tusenlapp. Det är liksom skit. Det är kaffepengar va? Yes, så därför jag tog bort klippet. Och i fortsättningen så kommer det inga sådana jävla klipp, utan det kommer bara roliga grejer som handlar om mig. Yes, kanon. Så fortsätt sprid kärlek på YouTube och sluta sprid hat. Det är egentligen det jag ville säga med den här videon. Thanks for nothing.